Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny 90 k video Idag så hade jag tänkt att visa er ett eh, litet system som jag har byggt. Som ni vet så i förra vad blev det nu? För, förra videon så frågade jag er om det ens är värt att trada med Piglins. Uh, för jag har aldrig riktigt förstått riktigt varför. Alltså, det har känts som liksom värdelösa items. Um, att trada med. Det är i alla fall vad jag har liksom uh, tänkt hela tiden. Uh, sen så... Ja, uh, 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 la jag upp klippet och det var några som skrev att det var värt. Och jag tänkte direkt att... Ja, jag vet inte riktigt om det är så värt. Uh, men sen var det fler som skrev det och då tänkte jag att Okej, okay, då kollar jag vad det är för items man kan få genom trading. Okej, okay, så detta är då items vi kan trade innan 1.16.2 och detta är sen efter. Vi kollar igen här då. Enchanted Book With Soul Speed. Um, alltså, soul speed är okej. Okay. Uh, jag tror man kan göra eller liksom en tunnel så att man springer så här jättefort, fortare än liksom Båt om jag minns rätt? Jag minns inte, jag för mig jag såg någonting sånt där. Iron Boots med Sol speed, det är typ samma som En Chanted egentligen. Det är typ, ja. Det är okej. Okay. Det är ingenting man behöver liksom i vardagen, när ska säger Minecraft, utan det är liksom, ja. Inte vi i fall en vad vi vet. Iron Nugget. Okej, okay, vi har en... Vi har liksom Iron man kan få. Uh, inte jättemycket, men ja. Det är helt oh, okej. Okay. Potion of fire resistance. Det är inte jätteofta man använder dem. Det kan vara bra, alltså tänk att ha ett lager med fire resi resistant eh, Så visst, det är bra. Eh, jag kan nog räkna med min ena hand hur många gånger jag har eh, använt en fire resistant potion, men det är fortfarande bra. Det. Här börjar vi komma faktiskt in till något intressant. Nether quartz. Här har vi faktiskt en väldigt intressant, för att ibland händer det att jag bygger med nether quartz faktiskt. Alltså, nether quartz block. Och det är hemskt att springa runt i nether och leta efter nether quartz, tycker jag. Det är, alltså, det är inte svårt att hitta nether quartz, men det tar lång tid att få ihop tillräckligt med block. Så här har vi vår första intressanta grej. Glowstone, där tänkte jag först, äh, jag vet inte om det är så intressant, men samtidigt om vi kan på något sätt få detta till en farm, en AFK-farm, så är Glowstone intressant. Och då har vi en Glowstone-farm, då behöver vi aldrig mer hämta liksom Glowstone i Nether om vi behöver Glowstone. Det, det är intressant faktiskt. Magma cream, jag använder inte så mycket så här. alltså jag gör inte potions ofta, så det är inte jätteintressant för mig. End pearls. Det finns. End under uh, Enemen farm String, inte alls intressant för att jag har en mobbfarm är inte alls intressant Gravel, här är faktiskt lite intressant Gravel kan vara lite drygt att hämta också ibland när man vill ha en stor mängd med gravel um, och jag tycker det är lite synd att liksom förstöra natur för att hämta gravel så det har jag alltid tyckt är synd om vi kan få en farm, så har vi gravel. Alltså en gravelfarm. Det är intressant. Leather... Nej. Inte... Okej, okay, lite grann kanske. Det är, är okej okay, helt enkelt liksom. Netherbrick. Här har vi intressant, för här har vi en netherbrick-farm. Så vi kan göra såna blocks. Sen har vi här Obsidian. Crying Obsidian och Soul Send. Så det finns ju några få block här som är intressanta. Men det finns mer. I nästa patch, ett, i 1.16.2, då kommer man kunna få Spectral Arrow. Det är väl okej, okay, det? Uh, det. kan vara kul att forma upp sådana och uh, ha. Men Blackstone? Det är intressant för mig, för jag vill bygga med Blackstone. Jag vill ha ett stort lager med Blackstone men jag orkar inte gå ut i Nether och hugga det. Så... Här kan vi faktiskt farma det. Det är väldigt intressant, måste jag säga. Så, om vi nu kan lyckas få detta till en farm. En AFK-farm. Hur skulle det kunna se ut? Jag började kolla lite på Youtube, om det gick att få en AFK-farm. Så... Jag hittade den här världen. Så, som ni ser, så kastar den, kastar den ut guld och piglins kan ju plocka upp guld. Så med det här systemet så skulle man kunna göra den AFK. Men! Eftersom att 90GQ har mobgriefing av så vill ju inte Piglins plocka upp guld. Så då förstördes hela den planen med att ha en AFK-farma. Typ, ungefär. För att, ja, jag byggde upp den farman <går> i 90gQ. Eh, och kom på sen, när den var färdig, att just det, det här funkar inte. Så jag fick komma på en egen idé. Där jag kan sitta typ AFK. Men inte riktigt så AFK som jag tänkte mig från första början. Så jag kom på det här. Så jag har sex stycken Piglins uppradare här. Och så går vi in här. Så här är att man sitter i en minecart. Och så åker man fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och vad jag gör då är att jag lägger någonting på högerklick så att den håll, hålls nere med guld i handen och sen så riktar mot dem så att jag ger dem. Uh, och sen har jag de här maskinerna här som liksom droppar guld ner till mig så att jag hela tiden är liksom uh, förpylld i inventoret. Så detta kan jag göra. Det som är segt då är att jag kan ju inte göra någonting annat på datorn samtidigt. Uh, eller göra någonting annat på sömmen. Här är mitt sorteringssystem. Uh, absolut inte grön el. Plus heter det. Jag vet inte vad det heter. Uh, jag vet inte om jag kommer ha det här systemet faktiskt ändå, så... Uh, för att... Ett fel med detta är att det går ju liksom stapla här nere. För varje piglin. Och grejen är att när det är så mycket item som kommer från olika håll och liksom kommer hit. Den här, eller jag tror det är typ den som blir överfull. Så att, när den blir överfull då till slut blir den överfull, sen är den överfull, som den och så fortsätter så tills... Äh, piglins kan inte riktigt droppa, eller de kan ju droppa men det bara ligger här. Äh, så helt enkelt den här maskinen är alldeles för seg. Äh, Stängsystemet funkar hur perfekt som helst. Det är inga problem. Men det är just den här banan som är alldeles för seg. Jag, jag vet inte om jag kommer att ha det här systemet eller inte. inte om jag kommer på någon annan idé. Och förhoppningsvis kan jag göra den grön el plus. Jag får lära mig redstone, för jag kan inte någonting om grön el plus. Men jag kan visa här vad, vad jag har fått än så länge. Så här har vi Iron Nugget. Eh, detta är ganska många timmar jag har suttit i Jag vet inte exakt hur många timmar, men det är några timmar i alla fall. Sen har jag tömt den några gånger också, så tänk på det. Eh, här har vi Iron Nuggets, vad jag har fått än så länge. Eh, ja, sen har jag tömt också, men eh, här har jag faktiskt tömt och det ligger i min shop i eh, Osiru. Men jag kan säga att man får ganska bra med Quartz. Glowstone, ganska bra. Jag har tömt några till shoppen har jag gjort. Eh, magma cream. detta är typ allt Nästan allt jag har fått med Farmen så länge. Och det är inte lika mycket, men sen samtidigt är det bra för att jag behöver inte såna här. Ender Pearls, det får jag alldeles för mycket av. Strings, också för mycket. Firecharge, om någon behöver Firecharge så har jag <laughs> Gravel, det här får man väldigt bra av. Så det... Är jag behöver aldrig mer hämta gravel mer. Leather, man får ganska bra. Netherbrick har jag hämtat och gjort om till Red netherbricks. För att jag ska sälja det sen. Obsidian har jag hämtat. Man får hyfsat, inte kanske jättesnabbt får man men man får hyfsat med Obsidian. Cryon Obsidian får man faktiskt ganska bra med. Jag har tömt några här också för att jag Säljer både i min shop i Osiria, men samtidigt i uh, Nurethia, säljer Och sen Soul Sand, det får man också väldigt bra med. där har jag tömt några gånger. Jag säljer so Soul Sand i Nirethia också. Och där... Uh, jag har typ nästan fått två dubbelkistor nästan med Soul Sand. Så den här farman är faktiskt bra. <laughs> det trodde jag inte, helt ärligt. Att trade med pilen skulle vara värt det. Och det kommer bli ännu mer värt i nästa uppdatering. Vi kan få Blackstone och Spectral Arrow. Vet inte om det finns ett intresse av Spectral Arrow. men jag kommer ha ett lager av det så vill någon köpa det i nästa patch så, <laughs> så kan man göra det. Jag kan även visa lite snabbt vår guldfarm. Vi har en guldfarm här uppe. Vi flyger upp hit. Detta är min och Robbans guldfarm. Eh, vi kommer behöva ändra den lite för att eh, Piglins eh, spanar och de förstör lite genom. Så det måste vi ändra. Men här var guldfarm i alla fall. Vi producerar väldigt bra med guld här. Måste jag ändå säga. Eh, vi har lite guld här. Här har det tömts men det mesta av vårt guld ligger här typ. Sen har vi ju använt massvis med guld. Vi har ju en kopp eh, som jag använder. Jag har tagit mycket guld till. Det är också den här Piglin eh, trade farmen. Behövs ju guld. Så det här, det här har jag hämtat mycket guld också. Eh, ja. Så det är. Det är en väldigt bra guldfarm helt enkelt. Så som sagt, jag kommer ändra lite med den Piglin eh, farmen. Inte nu i detta avsnittet. Antagligen kommer jag göra off-cam för att uh, jag, <laughs> jag, jag suger på Redstone och uh, ja, <laughs> jag är värdelös på det. Men jag kan visa i min shop också för att här har det börjat hända grejer äntligen. Uh, Okej, okay, kanske inte den här jag har avdelningen, men och inte den här heller. Men vi har ändrat lite items. Uh, för först hade vi ju kistor som vi sålde här och kistor vill jag inte sälja för att ja... Uh. De laggar tydligen. Um, här har vi börjat sälja Obsidian. Här är lite av det som jag har fått i Farmen. Och här har vi Crying Obsidian också. Uh, soul säljer jag. Här har vi Quartz. Och detta, allt den här Quartzen har jag fått genom Farmen. Här har vi Netherbricks. Uh, red Netherbricks. Här har vi all Gravel. Um, jag har faktiskt ändrat pris också. Um, på Visitem. Så här. Så att det liksom matchar lite mer. Nirethia uh, priser. Jag tror den är en diamant dyrare. Och den också. Men jag gör det bara för att liksom Det är ju mest äh, osyra spelarna som spelar den här staden. Och jag ser inte riktigt att det skulle vara värt för någon spelare som bor i Nuetia komma hit för att köpa något som är billigare. Kanske, jag vet inte. Uh, men jag tänker att och så spelarna får välja helt enkelt. Antingen så åker de till, hela vägen till och köper den en diamant billigare. Eller så har de det här nära en diamant dyrare, liksom. Vissa priser, jag tror ändå känns det samma tror jag. Och jag tror att den med vissa priser är till och med billigare än Nirethia. Uh, vilken var det jag tänkte på nu Vad uh, Var det quartz? Kan kind vara of quartz faktiskt. Jag vet, jag vet faktiskt inte. Då var det glowstone? Ah, jag, vet. jag vet inte. Jag får för mig att det var något som var billigare alltså. Jag ska kanske ta bort mer eh, hyllor kanske. Jag vet inte om jag ska sälja så mycket redstone. Eh, för att... Redstone är svårt att bygga upp ett lager på. Eller sj själva redstone är inte så svårt men... Eh, det är ganska drygt att liksom bygga upp typ hoppers. Eh, och sådana grejer typ. Och sen har vi ju det här projektet också som äh, jag har inte gjort någonting mer av. Ja, oh! Någon har satt en skylt. Vad oh, har de skrivit? har ja. <laughs> jag kan nog tänka mig att det är Jafdel som har skrivit det. <laughs> det kan vara mini också. Antingen min... eller... Mm, jag är faktiskt osäker där. Det kan vara miniflur, det kan vara Jaftel och det kan även vara Pandapaj också. Ja, det, det får bli ett mysterium helt enkelt vem som skrev den här skylten. Um, just det, sen har jag ju även... Sen har jag ju även uh, Pandapaj börjat bygga ett nytt hus här också. Uh, äntligen börjar, får vi den här platsen liksom... Uh, Alltså någon bygger på den här platsen. Jag funderar. Ja, jag vet inte. Jag tänkte först att om jag skulle typ antingen riva en del av det här huset eller typ bygga ut det så att vi får den här ytan också byggd på. Jag vet det kanske kan vara en väg här egentligen. Vad skulle den vägen leda till? Här? Kan man ha en liten väg här? Så tekniskt sett skulle man kunna ha en väg här. Någon gång kanske jag borde även dekorera den väggen också. Men... Eller typ, ja. Men jag tror det är allt som har hänt i Ossyrien eh, på senaste. Som sagt, det är lite svårt just nu eh, att få med folk att eh, spela in med. Det. Eh, vi, när väl liksom, ja semestern är, är slut, så förhoppningsvis så kommer man kunna ha med fler. Så ja, tack så jättemycket för att ni har kollat på det här klippet, hoppas att ni har tyckt att det har varit kul och äh, glöm inte att prenumerera. Så äh, hörs vi snart igen. då.